Hej och välkomna ska ni vara tillbaka till ett helt nytt Custom Race tillsammans med Figwhip och vill ni presentera er? Arga skånska män! Oh yeah! Vi startar lite bakom för att vi är lite bättre. Det är ni, ja. Denna har vi spelat en gång innan. Jag hatar detta racet. Det gör det, ja. Varför tog vi den här? Varför tog vi Gud vad sega bil är! Ja, fråga Colon, varför tog vi sen? Är det tjockis? Nej, men så kommer jag inte ens över för att ni är så jävla feta. Ja, jag vet inte varför vi tog Sand King här. Det var någon som sa, ska vi ta Sand King här? Oj. Får vi göra nästa gång, för jag visste inte om att ni var så här dåliga. Visste du inte, nej? Oj, flytta på den här tingen. Jag ska föra mig här. Fan, det här ser ut som en... Ja! Åh! Vi är här i början. Nej, nej! Nej, jag sitter fan... Tim, kom och tryck mig på brumpan. Jag ska trycka dig på brumpan. Nej, jag sitter... Hårdare. Nej, nej, Tim! Ja, bra. Så. Bra där. Jag fick men nu sitter jag fast. Figgen. Jag kommer, Figgen. Varför hjälpte jag whippet upp? Nej! Figge, vad gör du? Är det super transparent och backa bakåt eller vad gjorde du? Ja! Jag vet inte riktigt. Nej, men Figgen! Vad gör du nu? Nej, det var inte mitt fel. Vad gör du nu, Figge? Hade du kört lite framåt så hade ju du klarat dig. Så här menar du? Woop! Rage quit! Nej! Rache kvittade han. Ja, Timmy blev lazy. Var fan tog Tim vägen förresten? Det är nog ingen som vet det. Figgen, jag kommer! Oj! Det gjorde du, ja. Finns det en annan väg upp, tror du? Det tror jag inte. Dan, är du snart i mål? Ja. Är du det? Nej, kolla! Är du snart i mål? Ja. Säg att du snart är i mål så vi kan skip ta nästa bana där vi inte väljer svårighetsgrad. Typ epic, advanced, ultra hardcore, barnätare. Oj! Vad är det här? Ja, nu ragequittar jag också. Jag vill, Figgen, jag vill komma sist. Jag säger öppet, jag förlorar den här rundan. Whippet förlorar den här rundan. Men jag vill gärna köra en ny bana. För det här, den här banan är säkert trevlig, men inte med Sand King. Kolla, du kan ju. Du är duktig. Ja då. Fast... Kolla så duktig jag är, Dan! Det är ni som får lägga till Tim i samtalet igen. Ja. Yeah. What? Vilken jävla genväg du tog där. Nu hör du vad jag säger. Ja, det tyckte du om. Kul. Nej. Nej, sa jag faktiskt. Nej. Nu tror ni att ni hörde att han sa det, men det gjorde han faktiskt inte. Jag sa buk, jag tänkte på whippet. Han sa kul, sa han. Kul jul. Kul. Kolla nu, upp här nu då, sa jag till... Böna. Tyst! Böna. Jag vet inte vem du talar med. Nej. Ja. Nej! Åh! Oh. Jag fick det! Okej. Det var kortvarig lycka. Jag fick checkpointen, Figgen. Böna, Figgen, böna. Ja, men det är... Jag vill ju få... Figgen, jag kommer! Nej, jag fick den inte! Tänk dig, kört så här på riktigt. Jag tror inte det hade gått, Danny. Nej, jo. Man har fått respawn här till. Böna. Nej, men du! Bra där. Flytta på det! Ja, men du! Vi har kommit överens om att du skulle förlora. Ja, men det var innan jag visste att du var så dålig. Det borde jag veta länge. Dålig. Nej, kom igen nu då. Det är ju målet jag gör framme. Oj. Nej. As usual. Figgelito. Nu så bara står där Burna Figgen. Ja, jag jobbar på att... Nej. Han har ingen kontroll över gåsen. Över gåsen! Mårten Gås. Ja, den här jävla banan alltså. Allvarligt talat. Jag blir så förbannad.
Nu börnar där nu. Börna. Alltså grejen är att den här jävla dåren... Åh, oh, kunde du inte putsa mig? Okay, yeah, då har ni gå in i mål! Bra där! Är det osynlig vägg här, eller vad fan? Kan man köra över den här? Så roligt. Aj, så höra dig prata och titta på din gubbe och bara panikar över. Är det klart nu? Strax! Får man en invite, eller? Nej, det får du inte! Du får vänta i 5 sekunder. Du får aldrig vara med i våra racen. Jag vill ha en invite! Vad hette racet nu då? Nu kör vi. Det vet man inte. Ain't no mountain high. Nej, det var den här! Just det! Åh, oh, nej! Ain't no mountain high. Den här tycker Figge om. Det är bra. Woohoo. Jag missade. Fan. Sämsta starten. Den här har jag och Figgen kört faktiskt. Är den rolig? Den är upp på berget och ner igen. Än som det jävla bergsracet du gör. Körde Tim när du skrek. Man skulle klättra på väggen, alltså jag fick damm. Det gjorde du. Fan vad hemskt det var. Oj. Ja, det var inte kul alltså. Säg dig så. Aj. Tack. Varsågod. Grannarna ringde polisen. Det gjorde de, va? Ringde polis. Spelade ni in det? Kan man få se det någonstans? Det var en livestream så det är väldigt borta nu. Okay. Nej, men det var 40 timmars streamen. Ah. Ja, det kan du leta igenom. Det kan jag höra. Där någonstans finns. Den ligger på Twitch. Någonstans mellan timme 1 och timme 40. Okej. Okay. Hur går det, grabbar? Jag känner att jag leder här. Ja, du kan lukta på mina fötter. Jag känner att jag leder här. Det här var inga problem. Det här var ett väldigt lätt race. Det var inte som förra Sand Kings-racet. Nej, det var katastrof. Ja, det var så himla fuckat som mitt internet bara gav upp. Så dåligt var det faktiskt. Jag ragear lite där. Jag blev lite arg faktiskt blev jag på det racet. Du blev arg, mest arg på mig. Du skulle kört någon contact istället. Så hade det varit. Nej, det blev jag faktiskt inte, Tim. Ja, det skulle vi gjort. Någon contact hade varit. Fast jag vet inte om det har gjort någon skillnad. Det var ju fortfarande fuckat, alltså. Nej. Jo då. Men där man, det var ju inte tillräckligt mycket plats i alla fall för två bilar, det kan man ju säga. Nej, det var det inte. Ah, what the fuck! Jag ser det. Ni är så långt efter. Ja, det är ni kanske inte alls det. Han körde på landmina och sprängdes. Är det GTA Race? Nej. Nej, utan det var en minimal vägg. Av någon anledning så blev han avslängd. En min vägg? En minimal min vägg. Minimal vägg. Minimal. Åh nej, just det var här det gick neråt jag fick en. Mm. Var det inne hos dig? You like to go down, do you? I like to go down. Yes, hey. Men du! Yes. Ja, jävla där. Oj, vad jag missade en checkpointen. Den. Oj, det kom två pers. Oh, jävla vad det går snabbt. Och så ni fick den checkpointen. Åh nej, Figgen. Figgen kör jävla fegispel. Vadå fegispel? Jag kör säkert. Du bara kör lugnt och stilla. Nej då. Nej! Det gör du. Fan vad jag missar. Jag kör koncentrerat, lugnt, stabilt. Och hopp. Oh yeah. Ja, men du skämtar. Hur fan ska du? Åh nej. Vad långt jag flög. Jag slår huvudet i vägen. Ska Figgen vinna den här? Det känns väl inte... Jag sätter pengar på dig. Åh! Åh, det var ett träd! Det var ett träd i vägen där. Fuck! Man vet att det går bra för Figgen när han är helt knäpptyst. Ja. Oh. Jag vinner ju inte så ofta, så det gäller ju att försöka passa på. Passa på att njuta lite. Jag sitter här och tar på mig själv. Nej, Figgen, inte göra så. Ja, det är långt, jag inte webcam. Men vad är det här? Vänta nu, vilket håll fick jag börja åt? Det ser långt, långt efter är jag helt ärligt. Facecam. Dan, är du långt före mig nu? Nej, men vad fan är träd i vägen? Dans organ. Dan organ? Dans organ. Danskt organ. Det är Alberts snorre. Åh nej. Åh, hur hamnade jag så här långt efter? Ja, men bror! Bror! Ja, men bror! Vad gör du, bror?
Kom igen nu då. Wow, vilken dipp jag fick där. Jag ligger så jävla sist. Oj, det var en sten och en bro. Aj, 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 jag dog. Min vän har... Det ska ta sån tid. När man dör så ska det ta sån jäkla tid att respawna. Varför ska det inte ta sån tid? Du måste ladda in hela världen. Nej. När man respawnar vanligt, då går det bra. Wee! Nej! Kom igen nu då! Jag har ju det här. Nej, det har jag faktiskt inte. Åh, det ser... Alltså, jag ser ju er, så ni kan ju inte vara så... Jävlar. Min vän har en syster och hon är riktigt fin. Och hon heter Rolf. Nej! Nej! Oj, det gick det bra för Whippet. Det gick det för Whippet. Oj, hej nu, jag fattar dig. Hon heter... Det är en sten här på vänster sida. Det är en sten där på vänster sida. Den ska du inte köra in i. Okej, tack. Jag har varit så hopplös sist, men nu är man äntligen i kapp på Whippet. Oj! Hon heter Damsiklej, wow. Fuck! Nej, nu är jag fan med efter, nu är jag sist. Nu vad är det här? Vad är det här? Ett underbart... De sista 50% av varje skånska människa körde precis som Whippetson. Whippetsonera. Nej, men vad fan! Jag jobbar för Teliasonera. Åh! Vad är det här? Andra sidan sjön är jag på nu. Det är det, ja. Bäcken, ån, bra. Älven, floden. Men hur fan kunde jag ramla på den stenen? Åh, nej. Don't just question. Den stenen. Ja, men jag touchar den för fan inte ens. Don't question the rocks, man. It's only rocks. Why you have to be mad? Was it hard rock? Was it the rock? Ooh. Han bara ligger där med sitt lilla rakade huvud. Oj. Ja, han har en Whippets tamgris. Det låter som en av de här jättarna i de här Goat Compilations. Nu! Gälla över skolan över tassen. Grisen. Klöven. Nu kletar jag ner mina glasögon också. Jag Kan du berätta mer om hur du kletar ner dina glasögon? Jag kallar för djurskinka. Åh nej, vad långt efter jag ligger nu! Det går inte bra för dig. Det går rent käpp åt skogen, gör det. Ja, vi är i skogen. Vet du, är du Ante Wallis pappa? Han heter Joakimsson i efternamn. What the fuck? What the fuck? Då det regnar oss. What the fuck? Nej. Det är bara ett spel. Det är bara ett spel. Kolla på det här. Kolla på det här hoppet. Kolla på det här hoppet. Oh yeah, du, där borde jag fått plusstäng här. Vilken lagspike! Är det så bara jag som får lagspikes, eller? Det här är det därför det går sist, okej. Okay. Nu framkommer detta när han känner att han är... Det är alltså här då, Whippet som kommer in här mot bergsmassiv. Kom inte och säg att det blir en DNF nu! DNF. Nej! Lord DNF! Aj. 10 sekunder kvar, Whippet! Aj! Woo! Kom igen nu då! Ja, det gjorde han. Ja, det bara Whippet kvar. Kom igen nu då! Jag ser ju målet, där det gör inte alls det! Fan! Hur känns det där, Whippet? DNF Whippet. Är det det man brukar kallas? Fan, jag älskar detta spelet. Jag tycker det är så roligt! Jag fattar inte vad jag fick göra. Ja, det är värt ett kött, det är värt ett kött. Fy fan vad ful alltså. Det såg precis ut som figgen på riktigt om man kunde odla mustasch. Åh, shit! Nej, nu kör vi ett race till. Whippets spelar så lite. Då kör vi 360 Epic Drive-By Inverted Loop. Nej, är det den här? Den här banan tar jag jämt för jag tycker att den är så rolig för figgen hatar den. Jo, oh, det... Men. Dan. Det, jag tror att det är en liknande bana i alla fall. Åh, figen, du, ditt lilla kräk. Okej. Okay. Nej, men du! Hej då, kompisar. Varför gör du så, Timmy? Var inte mitt fel. Timmy Power. Åh, nej! Just det, den är enkla. Oj. Nej! Paul. Skit. Jag kom hittade.
Jag kommenterade också. Var det någon som inte kommenterade? Lol, jag klarade. Nej! Jag respawnade, jag tror inte jag klarade, men det gjorde jag. Så nu är jag före. Nej! Fucking gnubbs! Hur många varv tog du då? Vi tog två, hoppas jag. Vi tog det två. Det är så enkelt spel. Tog vi två varv? Åh, oh, kom nej, här, nej, nej! Nej. Vad händer nu? Varför kan jag inte köra igenom den enklaste loopen i... Ja, jag fick den. Okay. Käften! Nu vart jag glad! Åh! Det är två varv, så hoppa inte högt innan katten är ur lådan. Och vänta, nu ska man köra tillbaks på det här varvet. Nej, det ska man inte. Nej! Ja, du fick den säkert, Tim. Nej. Gött. Bra där. Bra där. Då har jag faktiskt chans att... Ni måste sluta säga sådär. Jag har fått det på huvudet nu. Nu sviner du. Nu klarar jag det. Nej! Åh, då har du fritt spel in i mål nu. Ja, jag får fritt spel in i mål här nu. Åh, vad lätt! Jag måste satsa nu då för att kunna få den... Live to win. Oh, jävla. Live fast, die men, young, don veteran. Varför exploderar jag för? Tim, ligger du i etta? Japp. Nej. Nej! Hur gick det till? Jag klarade loopen andra varvet. Tim trodde han var cool för Anna. Figgen. Ja, det är jag. Sluta. Detta känns som att spela Rocket League. Ja, Danny blir 1-2. Sluta! Men, skock! Figgen trodde han var cool för han hade en rosa dildo. Nej! Nej, det sluta hade han verkligen. Sluta nu, det har han inte. Den är inte min, den är din mamma. Jag fattar inte hur du kunde gå med den. Jag missade loopen en gång. Nej, det är slipstream på! Ja, nej! Nej, vad fan, DNF. Vad? Varför blev det DNF för? Ja, det var precis före mig i loopen. Ja, men vänta nu. Blir man DNF när det är två pers kvar? Ja, tydligen. Nej! Ja, det... Jag kan ta med till Fig Whip DNF. Nej! Så jävla ful. Den får en tumme upp för att den var... Den brukar vara bra med den här mappen. Den är inte alls bra. Glöm nu inte... Om ni kan hålla käften lite. Käften. Glöm nu inte trycka tummen upp för... Dåligt GTA. Glöm inte heller... Eller det var bra GTA, men det var dålig race. Glöm inte heller att prenumerera i fallet redan gör det och kolla in Arskånska Mäns kanal. Link finns i beskrivningen. Oh. Zelda också i beskrivningen. Oh. Glöm inte, råttor är skadedjur. Hej då! Hej då! Kolla in oss på LinkedIn och sånt. Nej, men... Big whip.